konceptbilar, det är ju ändå ganska skojigt. Det är liksom stora och mindre biltillverkare, ibland rena coachbuilders som bara jobbar med karosser och så, som gör spännande framtidsbilar. Vissa bara för att ställa ut, andra fullt körbara. Och här är en lång rad bilar som är fullt körbara och riktigt galet häftiga. Jag tänkte ni ska få kika lite närmare. Ja, den här som precis drog igång, den är gjord av Zagato, som ju är känd för att göra riktigt tjusiga bilar. En Roadster, racingbetonad och med drivlina från Maserati. Kvaliteten på bygget kan man ju verkligen inte klaga på. Påminner lite, både tycker jag om Ferrari Monza och Porsche GT. Och bakdelen, hörni, är inte det lite Jaguar F-Type? Alltså jag säger inte det här för att vara taskig, utan bara man letar så här inspiration och så. Snygg bil. Nästa har jag inte lyckats ta reda så mycket på om faktiskt. Den heter Touring Superleggera. Och den är en ljusblå skönhet som jag inte vet mycket mer om. Alltså mittmotor uppenbarligen. Vackert karossarbete. Mycket mer än så kan jag inte berätta om den. Det här däremot, det är något som kommer från en känd bilbyggare. Det är Tomaso. Och det är det Tomaso som ställer ut den här fantastiska skapelsen. Jag var ju titta på den i garaget här första kvällen. Ljusblå och härlig. Och den heter P72. Om ni, alltså formerna är ju magiska, svepande. Alltså en lite 70-tals Le Mans-bil kan jag tycka. Och här är luftutsläppet från maskin och bromsar där bak i, till och med det har ett härligt nummer, härligt mönster. Ja, ni ser ju vilka former, va? Och ja, vad vet jag, kan det här betyda att vi får en ny de Tomaso som plockar upp där Panteran slutar? Den här är ju skitcool, tycker jag. Vi får se. Jag får googla lite, det kan ni göra också, och se vad som finns och berätta mer om den här. Här är ett annat känt märke. Här är en Bugatti. Men de bygger ju bevars skitsnabba bilar. Den här heter V16-4 och jag vet inte hur körbar den är. Men den heter, arbetsnamnet är Bugatti Bolid. Jag vet inte om det ska tänkas vara bold eller så. Men onekligen, alltså lutar lite åt speedracer-hållet till. Väldigt mycket tv-spel känner jag, men man får inte kliva på carbonfibern här. Men jag vågar nog ändå påstå att det här är en fullt körbar bil. Och sen det här LED, ja men det här ser ut som ett rymdskepp alltså. Jag gissar att den går anständigt fort också. Och sen så här Dus Vajan. Också väldigt futuristisk. Snygg. Den är lite mindre vild. Ser lite mer ut som en produktionsbil om ni frågar mig. Och det är Dus automobil. Så är det någon där ute som är förtjust i superbil som känner till det? Inte jag. Ja, den är fin. Lutar ganska mycket åt Porsche tycker jag. Åt hållet till. Ja. Och sen så har vi då Scuderia Cameron Glickenhaus, deras racebil för gatan. Den ska ni få en egen story om, så den struntar vi just nu. Däremot så tänkte jag att vi ska gå ner och titta, för att det rullade in en Porsche-kreation här nere medan vi tittade på de andra, och det får bli den sista av de här prototypbilarna. Här är den. Det är Gemballa, Porsche-tunaren som har byggt den här. Den heter Gemballa Marcien. Jag vet inte om det betyder en Gemballa från Mars typ. Men ja, ni ser ju, DNA här är ju inte svårt att lista ut. Det är ju en Porsche under här och i delar. Bakvingen tycker jag påminner lite om 959. Men den är ju onekligen lite fetare än det har varit förut. Men jag vet inte vad tanken är här riktigt.
det ska bli av den, om den är galet motoriserad eller så, men ja, vi får sluta där. En Gamballa Marcian och så en liten titt här upp. Jag får nog ändå säga, om jag måste utse en favorit av de här konceptbilarna, så landar det någonstans mellan det Tomason och Bugattin faktiskt. Och jag väljer nog ändå det Tomason. Jag tycker den här var ascool. Vad säger ni? Ni får skriva in och tycka. Ja, Biltokig är på Villa de Este Concorso, världens äldsta fortfarande existerande bilutställning. Här är det bara de bästa bilarna. I år så är det M-jubileum med BMWs M-modeller. Sen så är det också Mercedes kompressorbilar, en spännande uppställning. Det är ett helt gäng klassiska Ferraris, Aston, Martin, Rollsar och sånt där. Men jag fastnar som vanligt på man kan kalla byggda bilar. Det finns nämligen alltid också här på Villa d'Este ett gäng mockups, höll jag på att säga, men testbilar, provbilar, tittar in i framtiden. Det här, det är inte en testbil eller provbil. Det här är Cameron Glickenhaus Scuderia-bil. Den har mer gemensamt med Christian von Koenigsegg's bilar än med en Ferrari. För att Glickenhaus, han är en riktig biltok. Han startar egen bilfabrik. Och varför gillar jag den här så mycket? Jo då, den är byggd som en riktig raggarbil. Med skeva smålblock, lite utvecklad. Och den går så inåt helvete. Okay, so this is an incredibly beautiful car, and since you're building it, I guess it runs as well as it looks. It's an incredible car to drive. You know, it's a road legal version of our GT3 race car that we're racing next weekend at the Nürburgring. And, you know, we love making race cars that you can drive on the road. But it's very refined. I mean, this is a development mule, so it's obviously wrapped, it's not painted, and you know, it doesn't have like super luxurious leather on the interior because it's a test mule. But it's cool because it's a three-seater. So from the center of the car, you get incredible visibility. You can have two passengers in the car. But the thing that's the best about it is it handles really well in parking lots and low, you know, tight corners. It has a lifter so you can get over speed bumps. It had no problem driving in here. It has an air conditioning unit that could air condition a minivan, so you can sit in traffic at 100-degree Fahrenheit and not overheat. And you know, all of my experiences with building, designing cars has gone into making this as a road legal example that I'm very proud of. Oh, you should be, because I met you here a couple of years ago when you were here with the Ferrari that you really saved from oblivion. And then this car wasn't ready, but you were working on it. Yes. So what you know, what are the time map if I wanted to order one of these? We have a nice backlog, so if you ordered one today, you'd get it in about a year and a half. And we build to order, but I think it's a very reasonably priced car. You know, it's the stick shift version of it with 650 horsepower is around 500,000, and this car with the paddles and 800 horsepower is around 600,000. But it's a car. You can drive this in the snow. I mean, it has ESC and ABS, and it's a full production vehicle, and we're very proud of it. And tell me about, now that we're going into the technical side of it, tell me about the drivetrain. What runs this car? The drivetrain is an engine that we make because we have to certify the air pollution on it. It's a 6.2 liter supercharged. Basically, it began as a small block Chevy many years ago. It was used in the core. LS, I guess, aluminum? No, LT4. Okay. It's an LT4, but it's a derivation, of course, of the original small block Chevys. But it makes a good 800 horsepower. It goes through a Cima 7-speed gearbox. It has enough clutch in it that you can maneuver back and forth in parking lots without any strum and drang, and we're very happy with it.
And I know that, I mean, you're an industrial man, but you're also an artist, if you ask me. So I guess you don't want to compare with other manufacturers, but being from Sweden, I think of Koenigsegg, and I mean, that car would be like 10 times as much with the same stats. So it's incredible how you can make a car at this price point. Look, Christian is an amazing engineer, and he makes engineering tour de forces. You know, Horacio Pagani makes really beautiful works of art, but we do something a little different. We make road legal versions of real race cars, and cars that you know, do not cost insane amount of money, and cars that are really pretty cool, and they're all carbon fiber. They have top components in them, and we feel that if you can race 24 hours in Nürburgring and drive home, it's probably going to last on the highways for a while. It will. And where do I find the Glickenhaus plant? It's in Danbury, Connecticut at the airport. Our headquarters is in New York, and we have alliances with groups in Italy, Point St. Martin, Italy, Podium Engineering, and in California with Armada Engineering, where we do a lot of our Baja engineering for our Glickenhaus boot that we race at the Baja 1000. I'm looking forward to see that one. And then it comes down to stats. We want to know 0 to 60. Well, this car is really made more like a GT3, so its acceleration is frankly from 60 to 120. It makes enormous downforce. It makes the absolute limit of road legal tires and downforce. It could not make any more. There's no road legal tire that can take it. I'm really looking forward to seeing it on Nürburgring, and good luck. Next weekend we think we'll do very well. And this car as it is would probably kiss 630 at the Nordschleife. So who will drive it? We are pretty loyal. We have the same drivers we've had. So at the Nürburgring, it will be Thomas Munch, Frank Meyer, Richard Westbrook, and Felipe Lazar. That's a good line. Well, good luck today and good luck next weekend. Thank you so much. Ja hörni, jag står här och njuter i solen vid Comosjöns strand. Och jag struntar helt i Comosjön. Men det här, det kan man ju inte strunta i. Jag tänkte vi tar en sväng till här bland de här fantastiska bilarna innan publiken släpps in. Just nu är det bara bilarnas ägare och press som är här, så att man kommer åt lite bättre. Nu ska ni få se på härliga grejer. Det säger jag i och för sig varje gång. Men det är ju, temat i år är BMW. Och så är det bilar som har försökt slå världsrekord i fart. Och sen så är det också klassiker rent generellt. Här har vi en Rolls-Royce 20 HP från 27. Det är ju en snygg bil bara så här rent generellt. Här är en Hispano-Suiza. De ser man inte ofta. En Bugatti Type 57. Alltså det här är ju en väldigt vacker bil. Och intressant också att se om man tänker hur kurvorna har utvecklats. Cord är ju fortfarande liksom en helt fantastisk bil. Både tekniskt och utseendemässigt. Man kan ju önska liksom att den hade fått leva kvar. Mer Bugatti och så Lagonda. Och nu kommer vi till det, alltså målet för det som egentligen är promenaden. Ett annat tema är Kompressormercor. Alltså när jag tittar på den här härliga cerisrosa bilen så tänker jag, oj, det där ser ut som en... Jag tänkte Rolls-Royce eller så. Men det är det inte. Det är en Mercedes. En kompressormatad Merca. Ni får ju se här och kolla. Alltså, jag vet inte. Jag ska se om jag hittar ägaren. Jag har spanat flera gånger men inte hittat den. Alltså, inredningen och så här. Allting är ju fantastisk nivå. Likadant skinninredningen i lila, rosa. Samma som den här karossen. Alltså snyggt eller inte. Det är ju en personlig fråga som alltid. Man kan inte gilla allt. Men jag måste säga alltså. Respekt för någon som bygger, renoverar en sån här bil. Är det original? Fantastiskt. Är det inte original? Fantastiskt. Vilken kärra. Men här pratar vi kärror. Här är liksom en hel rad med de klassiska förkrigsmersorna med kompressormaskiner. Alltså ni vet när vi har byggt våran muskelmersa så har ju många klarat så här. Mercedes ska vara i silver va? Racing Mercedes det är ju silver. Alltså då vill jag då nu ta och visa bevis på att en
Mercedes med kompressormatad Mercedes. Ser skitbra ut i svart. Titta på det här va. Det här är, tror jag, en 540K eller en 500K kanske. Nej, det är en 540K Special Roadster från 36. Nästa, också en 540K. En cabriolet från 36 också. Och sen kommer en 500K. Det är så det. Den är ju lite större, fyrsitsig cabriolet. Den är från 35, lite tidigare. Och sen här, den här 29an. En 710 SS. Alltså vilken kärra. Det är den här flåklypa Grand Prix-feeling på det här. Alltså som sagt då, man gillar ju svarta Mercor med kompressormotor. Eller vad säger ni? Så jag funderar på om man kanske skulle rulla ner med Mercan nästa gång och ställa sig bland de här. Vad tror ni om det? Nej, kanske inte då. Jag tänkte faktiskt att vi slutar här borta med en av de största klassiska Mercedesar jag har sett. Det är en 770 Pullman limousin. Alltså den är enorm. Det är svårt, man behöver nästan ha någonting att jämföra med för att förstå hur stor den är. Men om ni jämför med 540K här så ser ni, den ser bara plutt ut i jämförelse. Den här är ju då inte svart, den har någon grå kulör. Och en renoveringsnivå som är galen. Det här är, jag vill säga det, pratar man feta kärror så är väl det här essensen. Jag gissar 4-5 ton kompressormatat Mercedes-monster. Det tackar man för att man får se. Och så slutar vi tycker jag med en liten bild här på en hel rad Kompressormercor. Tack för att ni tittar. Ja hörni, Villa d'Este, Comosjön och Mercedes 540K Roadster. Ni vet vad jag känner för svarta Mercedesar. Ni vet vad jag känner för svarta Mercedesar med kompressormatade motorer. Jag tycker om dem. Jag måste nog erkänna att jag tycker om den här lite mer än muskelmercan. Förlåt. Men om ägaren ställer upp på ett byte då ryker muskelmercan kan jag säga. Skämt åsido, det här är en bil med en alldeles fantastisk historia. Lyssna ska ni få höra. I'm Rick Workman, and this is our 1936 Mercedes-Benz 540K Special Roadster. Okay, this is one of the most iconic cars in the history of cars, and everybody, I mean, people talk about it, but not many have even seen one. What's your history with the model? Well, a long time ago, if I ever thought I'd ever have a collection, the 540K Special Roadster is just iconic. There are cars more valuable, there are cars more this or more that, but a 540K Special Roadster is truly iconic. It's a cliche, but it's what it is. For this car, I started collecting in 2013, and the car sold in 2012. And I'm going, oh man, it's the Von Kruger car. It's just a tremendous story. Obviously purchased 1936 new from the dealership. Original owner for 53 years. Gisela Von Kruger and her family, the Baroness, they moved to Paris in the late 30s. When the war broke out, they came out of Germany. When the war broke out, they moved south down to Monaco, ultimately moved up to Switzerland, survived the war, and then came to America in, I think, 48. Brought the car with them. In I think it's 54 or so, brother got cancer, throat cancer, and they moved back to Germany for treatment. And she moved ultimately to Paris and lived essentially as a recluse, never married. She was voted top 10 best dressed women in the world 4 times in the 30s. So she was a known entity, and but she ultimately never married. And the car was stored for 30 years in Connecticut. And there's a lot of correspondence back and forth that I'd like to buy your car. If you're not going to come back, I'm going to come back. Well, okay, but if you don't, I'd love to buy your car anyway. And no, I'm going to keep my car, but she never came back. This is the family crest. Now you need to zoom in as close as you can. But that was hand painted
in the factory at Singlefig in Germany in 1936. That is the original, painted. It has to be with a one-hair brush. But the car has been repainted. If you see it at an angle, you can see like an indentation. But that has never been touched since 1936. 6 months after she passed away, the police came to America. This one gentleman who'd corresponded and been in touch, he said, "Can I ask you, do you know anything about a Mercedes in storage from a von Kruger?" And he goes, "Oh my goodness, yes, what's happened?" "Well, she's passed away and she has no known heirs." So they ultimately found the car. David Gooding found the car, I believe it was in 1992, and they pulled it out. But anyway, ultimately about three and a half years ago, we were successful and able to buy the car, and the car was pretty much as it presents today, except the interior, when it was restored in the late 90s, was the non-original color. It was kind of a tobacco brown, and more recently we converted it back to, this is exactly as this car was presented brand new. So it's just an incredible story on an incredible iconic car. That's fantastic. I had no idea. But do you fire it up and drive it around the block every now and then? We do every once in a while. We've never really taken this on a tour. We were supposed to be here 2 years ago with this car, and that would have been quote unquote good timing, in that from the time we got it prepared, everything else, but because of the pandemic, we've postponed it. So we've had this car really hidden away. This car has not really been seen by the public in the better part of a decade. And so we're just very excited. It's our first trip to Bilfest, to the concours, and we're what a great place to have it. Essentially, it's re-unveiling. And also, I mean, it's to have these amazing siblings sitting right next to you. Yes, it's a tough class. Yeah. There's a lot of great cars here. But it's a toss of a coin. I mean, all these cars are just perfect. They're 100. It's kind of like Bridget Bardot or Marilyn Monroe. I mean, it's just whatever your choices are. But the point is, I hope people take that in a very positive way. But the point is, these are just stunningly designed, engineered cars. A lot of folks do believe that the immediate pre-war era was the zenith of engineering and styling culturally in the world. After the war, there was more toward mass production, and we needed to get everybody a car. Everything was changing, where here these were more or less aristocrat cars, and just spectacular in how they do things. No, it's just adjust the timing on the cylinders. No. And what there is a mechanical inside the steering column, all the way down into here is a tube or a rod, and that they crank that, and there's 2 gears, and then it goes over and mechanically adjust the points. That's crazy. And it's like, those dang Germans figure it out, don't they? You gotta give them credit. This car, 53 years owners by the original people. Car stored for 30 years before re-emerging in the late 90s. If you Google up the von Kruger 540K Special Roadster, you'll find a tremendous history. Oh well, that's if it would be more beautiful or stylish. I don't know. I mean, it's just what you think. But this one thing this car has that not a lot of them have is this shortwave radio, and you need to zoom in there and see the different cities that, can you just imagine in the mid-30s, all these, Berlin, Paris, and all these other places in the world that you tune your radio to. There's not a lot of those out there, I can tell you. Because when she parked the car, she planned to come back. It was not, quote, put away in any way. And we have cigarette butts with their lipstick on it in storage. We have the maps from New York City in the early 50s. There's a lot of artifacts that came with it, and the person, Chris Carlton, who restored the car
originally, they found the original leather, so we know this is the color. Now, so this isn't, obviously this is new leather, but we know it's the original color because up underneath there in places, they found the original leather. He had it all this time, so when we bought the car, we knew, we follow up with it, go, oh yeah, I've got that, and you know what, you really ought to take it back to the original color of the interior. I've got that in storage, and so anyway, we can't take much credit for its condition because it was mostly that way, plus an interior. But what we can say is that it's an extraordinary original car because it's been known every inch of the way. It's never been in a dilapidated state, and so anyway, obviously. I gush when I talk about it, and I'm so excited. This is the first time we've ever had it out. At speed, at some level of speed, it handles better than people would imagine. Rides better. I wouldn't want to parallel park it. That's not its strong suit, but in motion, it handles incredibly well even today. You know, you take your hands off the steering wheel, push the brakes, and it'll just come to a stop. The car, what I found interesting, I don't know if others do, but you know, this is a rumble seat, so to speak, but there's essentially no storage. There's all that you can store in here would be like a bread box or maybe a little duffel bag at the foot of the seat in the rumble seat. But for a car this large, I don't know if they had somebody following it along with whatever their luggage would be, but it's not like you could take this car for a weekend trip because there's no real place for your luggage. It's like you said, it's an aristocrat car, so maybe all they needed was a bottle of champagne. Maybe so, there's no question. Hörrni, det är så många bilar här så att det är svårt att samla sig. Den springer till höger och vänster, fram och tillbaka och är alldeles till sig. Snart öppnar dörrarna och det kommer några tusen andra biltokar hit och då blir det så trångt. Så jag tänkte, vi tar en liten show and tell-sväng här runt den här lilla gården på Villa d'Este där det står klassiker i en härlig blandning. Vi ska kika. Det här får vi väl ändå helt enkelt kalla för det är. Bilporr. Vi kan börja här med den här Lancia Aurelian, en B52 Junior. Jag har aldrig sett en sån förut. Det är nog inte många som har, för det finns inte så många. Sen det anrika brittiska märket Bristol. Det är lätt att glömma bort hur vackra bilar de byggde. Fantastisk bil. Så åker vi vidare till det här. En Seata Roadster. Påminner om både Ferrari och tidiga Fiat och sådär. Fantastiskt snygg bil också. Och sen då något som kanske blir lite dussinbil i sammanhanget. En vanlig 300 SL båsvinge. Men i ett skick som är storslaget. Men sen då, det här är ju en drömbil såklart. Men jag tycker ändå att det är kul med den här sortens unika bilar som det inte finns så många utav. Det här är en Chrysler Buano Coupé Special från 56. Custombyggd. Vi påminner om både franska och italienska kupéer, skitsnygg. Och apropå då en Chrysler så är vi kvar i Amerika. En Cadillac 62 sedan. 59 med de där härliga lyserna. Det blir lite godisburk utav det här. En härligt grön Caddy. En härligt gul 300 SL Roadster. Och sen en härligt maronröd Maserati A6. Alltså... Det är ju sånt här som man har som leksaksbilar. Jag visste inte det fanns på riktigt, men alltså den här är ju fantastiskt snygg. Och sen som sagt, en Aston Martin DB4 GT, snygg såklart. Det här är udda och unikt. En Porsche 356B men med abartkaross. Väldigt ovanligt, alltså jag har inte sett någon sån förut. Jag har bara sett Alfa Romeo TZ1 på bild med vilken bil va. Och sen en AC 289 Cobra. Ursprunget, väldigt tjusigt. Nej, jag ger mig. Ferrari F40 kan man väl inte säga en dussinbil på något sätt. Men jämfört med det här. Nissan R390 GT1 från 98. Alltså en tävlingsbil. Den byggdes väl för att köra 24 timmars lopp. Finns inte så många. Samma sak här. Maserati MC12, alltså mittmotorbil galore från 2004. Jag är väl lite av en drömbil.
Sen så kommer en radda här, BMW 327/28 Cabriolet, BMW 507 Cabriolet, snyggt. Fina klassiska BMW-kabbar. Men den här, en BMW 700 RS, alltså jag har sett BMW 700 som coupé men aldrig som cab. Och den är från något som heter The May Collection i Tyskland, som har flera av de här klassiska BMW-erna här. Jag har inte sett den för, men visst är den söt. Den påminner lite, förlåt BMW-fans, men den påminner faktiskt lite om Fiat, vad heter den då? Alltså den lilla Roadstern med svansmotor. Jag kommer kanske på det senare. Ja, och sen så över till andra härliga bilar. Den här är, ja, det är en 3.0 CSL i gatuversion. Det är alltså väldigt tjusig bil. Jag fick göra en sån här över Alperna för 3 år sedan, eller 4 år sedan kanske. En sån här har jag däremot aldrig kört och alltid drömt om ända sedan 1975 när jag såg en i Stockholm. Alltså, hur grym är inte den här? 2002 turbo. Makalöst härlig bil. Och så då tävlingsversionen då, första 3-serien i racingversion. En 320 grupp 5. Ja, den funkar. Och funkar får man väl ändå också säga att M1 gör. Alltså, som jag kommer ihåg det så fick ju M1 aldrig någon sån där riktig storslagen racingkarriär. Men det är ju en fantastisk bil. Och här har ni den. Dels i banversion och så i civil gatversion. Och jag menar, mot den här backdropen så är den är ju tjusig för sig själv, men inte stokigt, va? Ja, ni ser ju varför det här är ett ställe för biltokiga. Jag tycker ni borde försöka ta er hit. Ta tåget, vet jag. Så kan ni få se en Jägermeister BMW till exempel. Jag vill köra den här hem. Ibland så har man ju liksom tur. Det här är en Nissan R390 som kördes på Le Mans 1998. Och alltså ni ser ju själva, det är ju en bil som man skulle dö för att ha vilken dag som helst. Det här är lite mer så. Det här är en riktig Le Mans-bil i GT-klassen. Le Mans-prototyp. Men den är gatlegal. Och han som äger den, han äger den för att han körde den här bilen på Le Mans och hade i sitt kontrakt att han hade rätt att köpa ut den småningom. Han gjorde det, har helrenoverat den och byggt om den så den går att köra på gatan. Jag vågar nog säga att det är inte många gatlegala bilar som hinner med den här. Kanske i nummer, men hur många bilar klarar 24 timmar i över 300 km i timmen? Inte många. Men det gör den här. I'm Eric Comas and this is my Le Mans car from 1998. The only R390 GT1 Le Mans street legal. Wow, it's beautiful. How many of them were made for the races? For the races there was 4 cars. This is one of the 4. This one finished 5th. And there is one street version without the rear wing. So total is 5. But it is registered, so you can actually register it and drive it on the streets of Paris or London or wherever. Yeah. I have a British number plate, cherished number, which is recording Le Mans. And yes, I can use it by the street. So how did you come over this car? Did you look for this specific car, or are you a fan of Le Mans cars? I drove this car Le Mans, so that was my race car. So I had optioned the car at the time in order to one day eventually buying it back, and this is what happened last 5 years. That's fantastic. So when you drive it today, as compared to modern cars or more modern cars, because I mean it is a state-of-the-art car, would you say that it competes with the race cars of today? So just few numbers. The car weighs 1,000 kilo, and if you remove the air restrictor, is 1,000 horsepower. At Le Mans, because of the class GT1, we had the air restrictor of 35 millimeters, which reduced the power to 660. The car is in the Le Mans configuration, 660 horsepower. So obviously the numbers are talking by themselves. It's still 24 years later, it's still a wonderful car. I mean, the LMP2 cars don't even have those numbers today. I mean, it's the same. Sure. The only thing is I'm not ready to stress it anymore as I did 24 years ago.
But when it comes to Nissan as a race car producer, I mean, the GTR is, I mean, that sort of turned the whole race car world, civilian race car world upside down. Do you think that Nissan will go back into racing on that level that you were? I am not in the marketing decision or involved anymore. The GTR was my first racing car in Japan. I won twice the championship in GT with the Pennzoil Skyline GTR 33 and 34. And that was part of my contract deal at the time, and racing Le Mans with this car. So this is the peak of my career with Nissan, the late 90s, including this car. And it's, I must say, well, it's beautiful. I mean, you're a race car driver, so obviously you think about how it performs on the street. But do you consider at all that it's an enormously beautiful car? Yeah, I realize, because at the time the only priority was to make it lighter and perform at the best. Obviously now the target for me was to make it super beautiful. So we have cured the detail during the restoration last 2 years, including some details inside that to make it more enjoyable on the daily use, if I can say like this. And so it has been really an engineering restoration, because I've been used in my career to look over the building of my racing car. I'm talking about junior category, Formula One, Le Mans and GT in Japan. But I could not act, because there was the decision of the team to make the car this specification. In that case, I've been involved in all single details, and the guys that made the restoration, Speed Motorsport and Kevin Auto Classic Racing, have been the craftsmen of my wishes, and they have really realized everything I wanted. Later I'll show you, if you want, some details inside the cockpit. Obviously this is a Japanese car made in England. It's a right-hand drive, but also the Porsche was right-hand drive in 90 at Le Mans, because it's always better to have the weight. You know, Le Mans is a clockwise track, so it's always better if you have the weight inside the car, inside the corner. So right-hand drive. And this is a right-hand drive car, I'll show you. So there is always, now the door were empty at Le Mans, so they made this beautiful panel so I can fit my helmet. Is that your idea as well? Yes, it's my idea. And the Alcantara was not there. You can see the details on the seat. And also the roof. This looks like a real race car still. If you, I mean, the wheel and everything. You know, this is a full carbon car. The monocoque is carbon. The whole bodywork is carbon, and this is original. 95% of the car has done Le Mans. So the seat has been changed, because obviously I made the position this time just for myself. The brake discs are not carbon anymore, but they are still for the street. But this is Le Mans engine, Le Mans gearbox, Le Mans chassis, Le Mans bodywork, and this is still Le Mans. All the cables here. Yeah. This is from Le Mans, including the ECU. This is Le Mans spec. The dashboard is all the switches. You know, the wipers, the rain switch. The lights, the flashings. I just added the turning light for the traffic. Right. And the Alcantara here, because of the reflection of the carbon. We already had the time a spray, which is lighter, but we made it Alcantara. It's okay. But one thing about this beautiful engine. So tell me about. Is it the 6 or? This is a V8. 3.5 liters twin turbo, specially made by Nissan for motorsport. This is not a street production car engine modified. It's been built 100% for racing purpose. It's an aluminium block. But then I have to ask you, since it's a race engine built just for this car, you have to be careful about the parts, right? It's not easy to get, you know. Yes, but you know, before Le Mans, we did 5 long-distance simulation of 30 hours consecutively. Then we did Le Mans. So the car was built to resist to 24 hours consecutive full power.
It never going to happen again because now You can drive 50 years on streets with that. I guess. What really has excited me about this project, I have other racing cars that I've been racing in the past, and I have no intention to stress them on the track. But the fact to be able to go on the road with an next racing car, this is a step up, and the excitement is about this. And it's, I don't know if it's a question, but we have Ferraris and Lamborghinis around here, street cars. Isn't it kind of exciting that you know that you can run 8s around any of these cars in the street? Yeah, sure, absolutely. It's unique, and this is unique. This is the only 390 LM by the street in the world, so yeah, I'm pretty proud about this. Vad är det där undrar ni? Jo, det där förstår ni är en Aston Martin Bulldog. En prototypbil som är helt grym. Och varför har de lite svårt att ta sig ut? Jo, den är ganska låg. Vi ska snacka lite närmare med ägaren om den här bilen. Ni hör ju själva, det låter lovande. Ja, ni såg starten, ni hörde motorn. Det tog en liten stund att få den inparkerad här. Och nu ska ni få höra historien bakom den här alldeles fantastiska bilen. Well done. Every time you come here you bring something that I never seen before. What is this? This is the 1979 Aston Martin Bulldog. And you have a nick for cars that no one else has, haven't you? I guess you could say so. Tell me about the Bulldog. The Bulldog was an amazing creation by William Towns. It was built at Aston Martin and is an unusual and unique one-off concept car that was meant to be the world's fastest car. It had plans to have a speed test at Wolfsburg to break the 200 mile/hour mark. It had a speed test at Myra where it broke 192 miles per hour, and the car was sold before doing its official speed test, unfortunately. So how did you find it? How long have you had it? I was entrusted as the caretaker of the car about 2 years ago, and it's underwent a restoration at CMC Workshop, and we're making plans now for its 200 mile/hour run. So you will do it? Yes. I mean, it looks brand new, and I would say that when it comes to styling, it doesn't look like it's 40 years old. Yes, it could be released today, I think. Okay, yeah, great. Still a very modern shape. Well, you're a hero for bringing it here, and good luck with the run. Thank you so much. Great to see you. Biltokig handlar om passion, och Biltokig handlar om allt från pyttesmå bilar med pyttesmå motorer till lite större bilar med enorma motorer, drivna av vad helst som kan driva en bil. Det här är bakom mig här, det är faktiskt roligare än vad jag fattade till att börja med. Ferrari 512, BBI 70-talets V12 Ferrari monster. Bortanför den, om ni ser, så skymtar en Testarossa fram. Och här tänker ni, va? En BMW 2002 turbo. Nämensan, det här är en BMW 2002 men inte en turbo. Den här kör 8 runt en turbo. Det är nämligen en elektrisk BMW 2002. En restomod med eldrivlina från BMW. Och med 250 kusar så går det ganska mycket fortare än originalet. Vi ska höra lite vad det är för någonting. What's your name? What's the name of your company? And what is this? My name is Nicholas, and the company's name is Bavarian Icons. We are producing BMW 2002s
like race cars of the 70s, but in an electric way, in order for it to be drivable for the next years in some cities. And you work with BMW parts to a large extent? Yes. So the i3, or where do you take the components? We work with BMW batteries, with i3 cells and mini E cells, depending on the car that we are building. And what are the stats? I mean, it's going to be really quick, I guess, with the torque. Yes, it's going to. We want it to be as original and as analog as the original one. So this car has 170 horsepower and around 180 Newton meter of torque. We also offer the system with 250 horsepower and 250 Newton meter of torque, but we don't want it to be extremely fast. So we just want it to be drivable like the original one and to have fun every day. Ja, Villa d'Este firar ju då BMW M's 50-årsjubileum. Men idag på söndagen så är det då stort uppställ på Villa d'Erba med cars and vice versa, bilar och korv kan man säga. Och då är alla inbjudna och här är lite italienskt tema. Jag tänkte att jag tar en sväng så ska ni få se på några riktiga skönheter. Alltså, ja, ni ser, det är ju härligt när den rullar in. Ni får ju höra lite här. Stor Fiat 125S i en härligt aquagrön färg. Och här, ja. Alltså Alfa Romeo, va? Monoposto Giulietta Sebring. Har aldrig sett en sån Alfa förut. Och det är jag lite ledsen över. Och apropå sånt som jag inte har sett förut heller. Vad tror ni om den här? Jag har faktiskt tjuvkikat så jag kan berätta för er att nej, det här är inte en uppsvälld Fiat X19. Det är inte heller en Lotus Elan serie 1. Men det är Bertone-ritat. Det här är en Ferrari 3308 GT Rainbow, en konceptbil. Och jag gissar då 308, man kan anta att den är byggd då på en 308. Väldigt coola Bertone-former. Sen har vi en pippigul Daytona. En Lancia Delta Integrale i rallyversion. Och en Lancia Fulvia. Alltså det här är ju en väldigt snygg kupé. Alltså Lancia borde jobba mer på sånt. Och sen Lancia Zagato Spider. Alltså, har ni sett den här förut? Inte jag. Och fortsätter det här. Vet jag inte vad det är, men det är en väldigt stilig bil. En Lancia Appia. Alltså ja, härligt uppställd. Men alltså den här Lancia Zagaton är ju... Den ser lite ut som en Panhard fram. Förlåt om ni blir arga, men den är ju cool för det. En lite äldre Lancia som rullar in. Också en modell som jag aldrig har sett förut. Luktar 50-tal tror jag, va? Och sen Fiat 128 Spider. Den har man ju sett, men den tycker den växer designmässigt för varje år. 124 sport, ja, ska det vara. Alltså fortsätter vi. Och sen... vad har vi här då? Ja, ni ser ju. Här är alla välkomna. Så att liksom en Fiat 500 bredvid en Ferrari Daytona. Och en Testarossa. Och en 328 är det där, va? Inte... det går inte av fracker. Vilken härlig italiensk uppställning tycker jag. Här borta kommer ytterligare en bil som jag aldrig har sett förut. Har ni vilken märklig form. Vi tittar lite närmare tycker jag. Vad hela, är det en Lancia också? Nej. Vi kollar bak på luckan för att konstatera att det är en Oscar. Jaha, GT. Vilken skitsnygg bil. Så mycket känner jag. Jag bara går runt och njuter av de här bilderna på de här bilarna. Vi tar en liten alfa-sväng, va? Jag kan ta en utav varje känner jag. Uppifrån och ner. Så himla trevligt. Ja, lite italienskt
Eldorado får man väl lov att säga. Nej, vi kan ha en omröstning. Alltså, pratar man vackert så kanske det landar på något annat. Men pratar man coolt och unikt, den här Lancia Zagato-spidern får nog min röst. I tät konkurrens med Ferrari Rainbow. Alltså unika bilar är ju kul. Jag vet inte, vad tycker ni? Ni får höra av er. Utnämn er favorit. Klassisk Ferrari 328 för Testarossa, Daytona eller kanske en Lancia Delta. Det finns att välja på, kan man säga. Vi kommer snart tillbaka härifrån. Tack för att ni tittar och hoppas att ni njuter av de här italienska skönheterna lika mycket som jag.